Hej hej bloggen, tänkte bara göra ett snabbt inlägg och säga att nu har jag kommit hem från Nathalie, så jag är hemma och hon är hemma hos sig och vi ska gå och lägga oss, eller jag ska gå och lägga mig för jag har skola imorgon, även fast jag inte brukar bry mig om det, jag ska upp tidigt alltså. Men jag tänkte bara säga att alla som kollar på våra inlägg skulle jag vilja kommentera vad ni vill att vi ska prata om imorgon förutom piercingar. För att alltså alla som kollar på detta tror jag någon gång har en fråga eller någon situation som de kanske hade velat ta hjälp med. Eller något ämne de bara hade tyckt varit kul att man pratade om. Så ni får ha det så bra, så hoppas jag att ni kommenterar allt vad ni orkar. Hej då!